Hej och välkomna till en ny blogg. Jag hade egentligen tänkt att spela in en blogg imorgon, men då tog min kusin studenten, så då hinner jag inte. Men i alla fall, jag har spelat in en video en gång innan den här veckan, men den blev inte bra. Det var om jag skulle spela Mario Kart på Nintendo Switch. Men det blev inte bra, för jag hade ingen som kunde filma. Så nu kör vi en blogg istället. Gör vi. Men jag har i alla fall köpt ett nytt spel till Nintendo Switch. Det vanliga Mario har jag köpt. Men det jag tänkte säga var, vi ska gå till Äppelmyntan nu. För jag har väntat på en glass jättelänge. Och den glass, det ser ut som ett Kinderägg, ni vet, man köper i affärerna. Sen är det en glass och sen är det en leksak där i. Du vet, som ett vanligt Kinderägg, för att det är glass istället och en leksak är det. Så den glassen har jag väntat jättelänge på. Och Hugo var borta vid Äppelmyntan nu och sa att de hade fått in den glassen. Så jag hoppas att de har fått in den, annars blir jag galen på han. Jag tror han menar en annan Kinderägg med, tror jag. För de har ett Kinderägg strut med som inte är en leksak i. Så det tror jag han menar. Men det kvittar, för jag kan prova den med. Jag har aldrig provat den strut heller, har jag inte. För den med leksak i var någonting att de inte kunde tillverka den eller vad det var. Så den skulle inte komma, så han i affären här borta. Men Hugo visste inte riktigt om det var den med strut eller den med en leksak i. Så det får vi helt enkelt se. Men nu ska jag gå och tvätta händerna. Sen ska jag gå bort och se om de har fått in glassen. Och som sagt, vad jag har köpt ett nytt spel till Nintendo Switch. Men vi syns efter jag har varit på Äppelmyntan. Hej då så länge. De hade tyvärr inte den glassen med leksaken i, men de hade den andra med strut. Och det var chokladglass, var det. Det var likadant som Kinderägg, men ingen leksak i var det inte. Ni som tittade på min förra video svarade jag på frågor. Och då sa jag att jag gillar ridning, sa jag. Och jag går ju på handikappsridning, gör ju jag. Och för varje år så får vi en medalj, får vi. Jag kan visa hur de ser ut. Jag tror jag har 4 sådana här medaljer, tror jag. Eller 4 eller 5 sådana här medaljer har jag. Och jag får en sån här medalj varje år jag rider, får jag. Och de andra med, som är med och rider. Och sen har vi 3 medaljer. Har vunnit, det här är nog den minsta vi har fått. Och det var inte det här året, men förra årets medalj tror jag det här var. Och det är den minsta medaljen vi har fått. Är det, se ifall jag kan få fokus. Det här är den minsta, är det. Sen den största är den här. Det här är nog den största. Jag har fått det där för. Det är det första året jag var med på handikappsräddningen, tror jag. Och då var medaljen störst. De har typ blivit mindre och mindre för varje år sen har de blivit. Men det är mina medaljer, är det. Jag har bara medaljer för ridning, har jag. För det är mest den sporten jag håller på med, är det. Jag undrar, ett gammalt koncept som jag har på min kanal. Jag har gjort en video om det konceptet. Det är att jag visar olika teknikprylar. Som till exempel, kan jag prata om den här micken och grejer om den. Första delen var att jag pratade om actionkameran och att den kunde vara under vatten och där. Ni som inte har sett den videon kan jag länka den i beskrivningen. Men det var första delen. Sen blev det inga mer delar, jag vet inte varför. Skulle ni vilja ha sådana videor, det är till exempel visa den här micken, min nya kamera och grejer.
Nu ska vi gå och äta, så vi får helt enkelt bada efter maten. Nu tänkte vi bada, tänkte vi göra. Nu är det efter maten här. Men nu tänkte vi bada, tänkte vi göra. Vi kommer bli lite liten än, för jag ska sätta mig här. Nej, jo. Jag slänger i dig. Nej! Varför jag klarar rädd, Julio? Ja, det var meningen. Jag blir rädd. För varför bara kastade i mig? Han såg innan att han skulle kasta i mig. Hej där! Då var det inte kommit vatten på kom. Rann! Men hej då! Hon skvätte på mig. Ja, till. Bra! Bra, Robin. Lite måste du ta. Det är de här vattenpistolerna vi ska skjuta med. Kul. Lite längre. Här står jag. Ginner mig, ja. Klara, färdiga, gå! Det kommer en större badvideo om 2-3 veckor. Så där, nu har vi badat och jag tyckte det var kul att bada. Men igår badade jag typ 1 timme och 45 minuter badade jag nästan igår. En halvtimme var vi idag, så vi tyckte det räckte för klockan är väl. För klockan är 7, så vi ska gå och lägga oss och spela nu. Så därför tyckte vi att en halvtimme räckte. Är det skönt att sitta i sol? Ja.
Jättefint. Jag ser ni att det är sol ute. Hur varmt kan det vara för? Över 20 grader. Är det 30 grader? Nej, över 20 grader. Igår var det nog 30 grader ungefär. Och vi har även en jacuzzi som ni såg i den videon. Men Nico vi badade i 16 grader. Har vi. Okej, tack för ni kollade. Nu har vi precis badat. Har vi. Och nu ska jag lägga mig och spela. Så tack för ni kollade på denna vlogg. Vi syns nästa gång.